klar blå himmel. God morgon mina älsklingar och välkommen till en ny video på min kanal. Jag måste äta lite. Jag ska skala den här bananen. Men det är måndag. En ny vecka, nya tag. Så jag måste fixa håret, herregud. Men välkommen. Nu kör vi. Försöker fixa håret snabbt. Inte lätt när man inte har någon spegel. Ser det bättre ut? Det ser likadant ut. Jag lägger nog bananen i ryggsäcken för jag vill inte gå och äta just nu. Jag känner inte för det. Så nu är jag i Soho. Såg ni den fetaste råttan när jag gick av tunnelbanan? Herregud vad stor den var. Jag sitter utanför butiken och väntar. Men jag mår bättre. Vi ska göra det till en så bra dag som möjligt. Det var en upp och ner helg, men vi kämpar på. Jag äter min frukt. Där håller de på och målar. Oj. Ombyt och klar. Lunch, rast, jag håller på att värma min mat. Vi ska sitta ute och käka. Jag är så hungrig. Okej, nu ska vi gå ut. Det verkar som att det är perfekt temperatur. Inte för varmt, inte för kallt. Vi ska se. Det är liksom lite molnigt. Det har gått bra idag hittills. Och alltså, jag har läst era kommentarer. Alltså för fan vad fina ni är. Jag blev helt tårögd när jag stod och läste på min rast. Alltså, tack så jävla mycket. Ni är bäst, ni får mig att må så mycket bättre. Alltså jag kunde aldrig ana. För jag har alltid varit så här att jag inte har delat med mig om mycket jobbigt. För jag bara fan, ingen bryr sig i slutändan. Alla går igenom saker. Och så. Så jag bara tänkte fan, ingen bryr sig. Varför ska jag säga något? Bara det är liksom. Jag vet inte att folk ska tycka synd om mig. Det är inte därför jag delar med mig av det. Men jag blir så glad att ni säger att ni också. Eller det är fan inte kul att ni kan känna igen er i det här eländet och skiten. Tyvärr. Men man känner sig mindre ensam. Så det är ju bra att vi har varandra. Det var det jag ville säga. Man är inte ens, man känner sig väldigt ensam, men vi är inte ensamma. Tyvärr, men ändå tur liksom. Ni förstår vad jag menar. Så mycket sjuka människor där ute, alltså här ute. Vi får, det är bra att liksom, vi har varandra i slutändan. För det är inte oss det är fel på. Det är de sjuka människorna som bara vill spy ut sin skit på andra helt enkelt. Men nu ska vi äta. Vi har sånt. Ja, jag sitter här. Här är min mat. Kyckling, hjärta och ris. Gud, det ser helt galet ut. Skönt med lite mål. Men ja. Nu ska vi käka.
är varmt. Love you. Nu har jag käkat klart och jag tar en liten omväg så jag kan promenera lite. Men det ser ut att bli regn. Det är så mörkt och grått. Fina och mörka moln. Nu fick jag en regndroppe på mig. Så nu ska jag gå in i butiken. Jag är utanför. Nu har jag slutat. Det var en bra dag. Fick mycket gjort. Jobbade med snälla personer. Så det hjälper alltid. Ja, nu ska vi ta tunnelbanan hem. Skön då. Det är så här väldigt svalt. Friska, svala vindar. Det uppskattas efter att det har varit en jävla hetta. Alltså. Hoppas att ni mår bra annars och så. Jag har läst era kommentarer med er och jag mår så bra av era ord. Alltså ni är guld värda. Jag älskar er. Han måste man vara snäll. Missade tunnelbanan. Den andra kommer om 6 minuter. Det är okej. Nu är jag hemma i Queens. Så skönt ute. Jag tänkte på en sak. Först när jag höll på att somna på tunnelbanan. Och direkt när jag öppnade ögonen. Jag bara, men gud, jag ska av här. Så jag har just springa ut. Men jag tänkte på det här. Fan vad det måste pratas mer om. Psykisk hälsa, välmående. Och allt sånt där. Bara det lilla jag nämnde. Jag var ju bara en liten människa i den här världen som tar upp lite av mitt liv och sånt där och situation jag går igenom. Men det är så många som kan relatera och känna igen sig och man liksom, ja, måste pratas mer om, för vi är fan inte ensamma. Även om man kanske kan känna sig som den mest ensamma människan på jorden när man går igenom skit och sånt där. Men vi är så många, tyvärr, men viktigt att ta upp alltså. Fan. Ja, tack att ni ger mig så mycket kärlek, styrka och kraft alltså. Ni förstår inte. Det ger mig så jävla mycket värme, glädje och allt. Jag hoppas att jag kan bidra med något tillbaka till er också. Det verkar ju som det alltså. När ni säger så fina saker som ni tycker att jag gör med mina små videos här. Alltså det, det var min dröm att kunna skapa något sånt med mina YouTube-videos. Och bara att 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alltså, bara att ett gäng uppskattar det betyder allt alltså. Det är liksom min dröm här i världen att kunna skapa något sånt här. Ge någonting gott alltså. Men ja, här går jag. Nu kommer det en bil, så vi väntar. Hej hej, DHL. Hej hej, en annan bil. Okej, nu kommer det jättemånga bilar. Ah! Hej hej på dig. Nu går vi över. Så nu är jag här i köket och ska laga mat. Och jag pratade just med min andra rumskamrat som skulle till gymmet, såg det ut som. Så jag hann inte prata så mycket, men
Hon är jättesnäll och sådär. Så jag tänkte fråga henne om hon är okej med den andra rumskamraten. Eller om hon är otrevlig och sådär mot henne också. Bara för att se vibbarna och så. Men ja, hon är i alla fall jättesnäll. Så det är jag glad över, att det finns en snäll människa i det här hemmet. Men ja, nu ska jag laga lite ägg och bananomelett. Jag är sugen på det. Jag fryste in massa av min havregryn, jag ska visa. Jag lagade så mycket, så de är liksom i portioner här, så jag bara kan ta ut. Man ser ju fan inte. Men jag gjorde så att när det var i kylen, då havregryn blir typ så gelé. Så när jag lade i innan frysen så skärde jag det så här i delar. Så jag bara kan ta en klump, tina, skära upp en banan, kanske lite nötter, jordnötssmör och bara käka då och då. Men alltså det skulle bli gammalt om det är i kylen, så jag var tvungen att frysa in massa. Fast jag lagade ju den här, så jag har så mycket, men det är så det är när man bor på det här sättet. Man får planera och göra det bästa av situationen. Alltså jag är bara så glad att jag kunde ha ett vanligt civiliserat samtal, ordbyte med ena rumskamraten. Alltså det är helt sjukt. Men vi ska inte fokusera på de som inte förtjänar att bli fokuserade på, helt enkelt så. Nu ska jag göra en liten äggbanan-omelett grisås. Nu är jag nyduschad och fräsch. Fan vad kaosigt det ser ut i bakgrunden, jag orkar inte. Men det är för att livet är lite kaosigt. Och i helgen måste jag fan gå till en laundromat och tvätta, för underkläderna börjar ta slut och jag måste tvätta. Men jag, när man inte mår sitt bästa, ja, då ger man fan upp med att tvätta och städa och hålla på. Jag har ändå hållit städningen igång, så nu bara, ja vi ser det. Nej, men jag måste tvätta. Gud vad så knäppte, men det är så jäkla gott. 2 bananer som är mosade och 3 ägg och lite salt. Så jävla gott. Barnsligt gott. Jag måste äta lite grönt också. Jag har lite inlagda grönsaker och plommon, tomater och sånt som jag ska knapra lite på också. Men först det här. Gud så gott. Men jag mår bra. Gud, jag hoppas att den här videon har varit kul att kolla på, fast jag vet inte vad jag filmat idag, men jag ska avnjuta det här och bara slappa resten av kvällen. Klockan typ, hur mycket är klockan? 19:53, inte ens 8, bra. Så jag ska avsluta videon här, för jag behöver vara lite själv, jag ska ringa lite samtal och sådär. Men puss och kram på er och tack för alla fina meddelanden, alltså massa kärlek till er, så hoppas att vi ses i nästa video. Hejdå! You're doing some crazy shit out here, like you got a whole movement. And